Hej och varmt välkomna till en hel del video på Maltes discgolf. Idag är det dags för kustduellen Falkenberg som Johan Stensmar anordnar. Vi är på väg dit så att jag ska köra tävlingen i 2 runder, så får vi se hur det går helt enkelt. Ni kommer få se lite hur tävlingen ser ut och vi kommer göra en liten kort intervju med Johan Stensmar, så att, det kommer bli roligt. Häng på! Innan vi sätter igång med dagens video så vill jag bara nämna att den här videon görs i samarbete med discgolf.nu. Har ni inte checkat in deras hemsida än så tycker jag verkligen att ni ska ta och göra det nu. För de säljer jättebra diskar och det finns mycket att välja på. Och använd min rabattkod Malte med små bokstäver för att få 10% rabatt. Kör nu som du gjorde i tisdags. Nej, jag ska faktiskt slå det. Ja, men jag får lika bra. Men jag ska slå det. Jag ska göra bättre. Yes, då var vi klara med första rundan. Och jag landade ju på even, vilket jag var sjukt nöjd med. Och jag spelade jättebra. Jag hade många par. En del birdies lyckades jag få till också. Och men jag är nöjd. Even är mitt PB. Så att jag leder juniorklassen än så länge. Så får vi se hur det går där också. Jag har ju några kast till godo också. Sen har vi de andra klasserna. Det är många deltagare idag, vilket är roligt. I Pro leder de på minus 11. I Intermediate minus 5. Minus 4 i Recreational. Minus 3 i Novice. Och bland damerna plus 7. Så ja, nu ska vi sticka och äta. Jag ska göra en intervju med Stensmar. Och sen kör vi andra rundan helt enkelt. Vi ska träffa juniorerna också. Och spela lite. Så det blir... Yes, jag är då klar med min första runda. Och här har vi lite försäljning av diskar och sånt. Mycket fint har vi här. Så att där kan man gå och plocka lite. Och nu är det då dags att köra en intervju med Johan Stensmar. Kan vi börja lite här. Kan du berätta lite om dig själv? Vem är Johan Stensmar? Johan Stensmar är en person som bor i Skummeslöv och har kastat frisbee i 12 år nu sedan jag börjar. Tycker det är jättekul och tycker att många ska lära sig och få vara med och denna sporten. Är det något speciellt med discgolf som är extra roligt? Jag spelade ju vanlig golf innan men upptäckte då att det här är lika roligt, eller till och med roligare. Kosta mindre, ta kortare tid och så det passar perfekt. Utmaningen finns där liksom. Ja, perfekt. Vad är kustduellen och vilka får delta? Kustduellen är en tour som jag har startat för att man ska kunna få spela mot andra eller med andra och tävla. Mm. Och då är det ju 6 i år olika banor som vi besöker. Och vem som helst får vara med om man är medlem i en klubb. Och har PDGA som är en ratingsystem som man följer. Så att det är öppet för alla. Ja. Och vilka banor besöker ni? Vi besöker Halmstad, Falkenberg, Vallåsen. Sen ligger innanför Laholm. Sen är det Helsingborg, Hässleholm. Och så avslutar vi i Laholm. Ja. Och idén med att starta kustdelen? Jag hade ju varit med tidigare i Skånes distrikt och då hade vi något liknande tour där. Och sen när jag flyttade ut till kusten så tänkte jag att måste det finnas här också. Och jag tycker det är kul att kunna hjälpa till så att fler kan spela. Precis. Och då startade jag upp det för att det skulle kunna bli någonting. Så att, och vi har valt ett lite speciellt upplägg som kanske inte de flesta tävlingarna har. Ja. Utan det är att man bokar sin starttid själv. Precis. Och sen går man ut från hål 1 allihop. Så alla spelar banan som den är tänkt. Mm. Annars så spelar man ju alla på banan samtidigt. Mm. Men vi går ju banan som den är tänkt istället. Så det är lite speciellt med kustduellen. Och hur har turneringen utvecklats genom åren? Eller, nu är det inte så många år, men... och hur ser du på kommande år?
Det går bra. Alltså, det är andra året som vi kör nu. Ja. Vi har ju fått med lite sponsorer också som gör att vi betalar ut 100% av vad vi tar in i deltagaravgifter. Exakt. Och det är jättekul. Det är ju superkul. Så det blir ju bra prispott i alla. Och sen vill jag också att det ska vara många som får pris. Det är inte bara de i toppen. Mm. Utan att det sprids i alla klasser och att det blir jämnt fördelat. Så det tycker jag att det ska den fortsätta göra. Ja. Ja men toppen. Och vad är det bästa med kustölen? Finns det något så här, det här är kustölen eller liksom? Jag tror nästan det är det här att man går ut från hål 1 och spelar banan som den är tänkt eller som den är gjord. Och alla bokar sin egen tid. Mm. Det blir ju en hel dag som man går tillsammans. Så här. Exakt. Och då är det kul att få spela banan som den är uppbyggd. Så att det tror jag är liksom det speciella med kustölen. Mm. Sticker ut lite från de andra tävlingarna. Ja. Och... vad är syftet då? Liksom? Vad är målet? Eller, målet hur långt vill vi nå? Liksom? Ja, jag tycker ju att målet är för alla som är ute och spelar. Att de ska kunna få tävla mot andra och känna på det här tävlingsmomentet ihop. Mm. Och göra med fler. Och det är ju träffa kompisar från andra ställen och sånt. Precis. Det är ju en del av delmålet där, att få spela tillsammans. Ja. Mm. Och har du något sista du vill säga till alla följare innan vi avslutar här? Jag tycker att de ska tummen upp för dig som är ung och promotar spotten jättebra. Och det är så vi får göra. Välkomna in alla nya och kom gärna och delta i kustduellen också. Ja. De andra deltävlingarna som kommer. Jag har ju en hemsida, Disc Golf Syd. Ja, jag lägger länk till den också här i videobeskrivningen. Där finns det mycket av de grejerna jag ordnar. Och liksom, jag ordnar tävlingar och hittar på grejer för alla möjliga. Och jag tackar också mina sponsorer. Ja. Mickes Disc Golf och Momentum. Perfekt. Men då säger vi tack så mycket för den här intervjun, Johan Stensmar. Så hoppas att ni tyckte om den här lilla videon och att ni lämnar en like och prenumerera också. Så ses vi i nästa video. Hej då. Och där avbryter jag mig själv faktiskt lite grann. För vi ska säga att det inte är slut riktigt än. Jag ska ju presentera resultaten för hur det gick för mig. Så det gör vi nu. Yes, jag har då kommit hem och tävlingen är avslutad. Jag slutade på plus 1 och tog hem segern. Så det var superkul. Så jag är jättenöjd. 2 kom Albin Persson på plus 5. 4 kast efter. Och sen kom Gustav Nilsson på plus 15. Albin Hjort på plus 16. Och Tyko C. Romberg på plus 32. Så jag tog hem det alltså. Sen har vi tjejerna plus 18. Sen har vi här Novis. Manfred plus 1. Recreational, Carl Schild, minus 4. Johan Kjellberg, intermediate på minus 7 vann han på. Och i pro, Christian Hansson, minus 15. Nu är vi några dagar senare och här ser vi resultaten på PDGA. Jag landade på 880 på min första runda. Vilket är riktigt, riktigt bra för mig. Och den andra rundan 868. Så jag kommer antagligen höja min rating också. Så det är ju superkul. Och närma mig mitt mål på 900. Så ja. Ja, jag hoppas att ni tyckte om dagens video. Och att ni vill lämna en like också. Prenumerera så ni inte missar nästa video. Tyckte ni om det här så får ni gärna skriva det. För jag har inte gjort något sånt här liknande förut. Så det är superroligt. Ja, vill ni se fler sådana här videos så kommentera också det så löser vi det. Ja, jag hoppas att ni tyckte om det som sagt. Så ses vi i nästa video. Hej då.